I Tvärsnitt om 10 minuter, en av ledarna för Bulldog MC i Västerås fälld för misshandel för 10:e gången. Offret den här gången, ett före detta skinhead. Vi rapporterar också om vinterns nya stora turistattraktion i Karlskoga. Men nu först kultur och nöje i på G. Jag heter Kajsa och jag pluggar i Australien, pluggar till fotograf. En 3-årig utbildning i Brisbane som ligger på östkusten i Australien. Det börjar väl med när jag gick gymnasiet. Började fota lite för årsboken, tyckte jag var jättekul. Andra året blev jag tog jag hand om hela årsboken, fotade, tog alla bilder där i och hade hand om ekonomin och såna här saker. Vad är det som är så roligt med foto? Vilken svår fråga. Att man kan skapa någonting, antar jag. Att man kan göra någonting praktiskt. Och inte bara sitta och plugga ekonomi, business eller något sånt. Det gör de flesta som inte vet vad de ska göra. Och jag tycker det är skönt att jag har kommit på något, att jag, det här är jag intresserad av och det här vill jag fortsätta med. Det är inte många som gör det faktiskt, så det känns bra. Jag behöver inte bli berömd, det är ingenting sådär som jag har tänkt på, men att ta bilder som jag själv är nöjd med, det tror jag det är det viktigaste. Den här ser jag lite komisk, den hela. Små minibilar, de har placerat på en bilskrot. De här är mina favoriter tror jag. Jag gillar dem för de är så färgstarka. Det här är Per Eliasson. Han var hattmakare i Karlstad i början på 20-talet. Nu har hans nedskrivna och stundtals borttappade anteckningar givits ut av historieläraren Lars Wennberg. Boken Trevåningen har han arbetat med kontinuerligt de senaste 4 åren, men han började tidigare. Första gången jag kom i kontakt med spåren, det var 1975, så länge sedan, för då läste jag historia och ville ha material till en liten uppsats. Så det var de första stapplande stegen på det här detektivarbetet som jag gjorde. Det som drivit honom att ägna så mycket tid åt boken om Per Eliasson är att det förflutna kan förmedla budskap som är viktiga. Jag tycker det är väldigt värdefullt att vi har kännedom om vad som har funnits tidigare för att vi ska veta var vi står och kunna se lite framåt. Så den här känslan av att ta reda på gamla saker och händelser, det driver mig som människa här. Precis som Eliasson i boken Trevåningen så kommer Lars Wennberg själv från kvarteren i Haga. Och det har betytt mycket för honom att Eliasson lyckades skapa en av de största hattaffärerna i Karlstad, Åbergs,
trots att han kom från de fattiga Haga-kvarteren. Man säger, mina föräldrar och jag, vi kommer från enklare förhållanden, och jag kände just det här att, ska vi säga, inte revanschera, men liksom att kunna berätta att okej, man kan kämpa på och bli och komma framåt. Så precis så kände jag att Eliasson, han var så urfattig när han började, och sen så jobbade han upp sig till stans förnämsta hattmakare. Så att jag kände så där lite, vad ska vi kalla det, lite kemi som var likadan, om man ska uttrycka sig modernt då. I viss mån så lever ännu Eliassons hattaffär kvar genom de hattstockar han en gång använde. Idag används det av den enda hattmodisten i Karlstad, Vanja Lotto. Hattstockarna är rariteter och mycket svåra att få tag på i Sverige. Det unika är att det går att dela på, vilket är mycket behändigt enligt modisten. Och bruket av hattar, det är på väg tillbaka. Nej, nu ska det inte handla om traditionell jul, trots att det är det här bemötandet man får när man kommer till servitörernas julshow på Gamla Röda Kvarn i Örebro. För så fort man kommer innanför dörrarna lämnar man Sverige och beger sig på en charterresa. Skådespelarna, tillika servitörer i teatergruppen Martin Mutter, guidar. Vi är närvarande, vi tar hand om dem från det att de kliver in genom dörren tills de går ut, så kommer de inte ifrån oss. Var hamnar man någonstans? Det vill jag inte avslöja. Har man biljett så får man resa med. Det är en sån här sista minuten resa kan vi säga. Men det är definitivt inte upp till Nordpolen i alla fall. Vad är väl Disneys jul? En timme är det kul, men utan pynt, vad vore julen då? När skådespelarna inte serverar eller hålls bland publiken handlar det om en traditionell kabaré. Som sketchen där pappan i familjen försöker få sin svartsjuka fru att förstå att han bara försöker smita iväg för att klä ut sig till tomte. Jag ska bara gå ut och köpa tidningen. Tidningen? Ja men herregud, det är en stor jävla tomte i tidningen. Tomte som kommer i tidningen. När kommer tomten? Snart. Halva föreställningen är ju en traditionell kabaré med nummer, musik, sånger, sketcher och sånt där. Sen den andra halvan av showen, det är liksom våra skådespelare ute bland folk, serverande mat, dryck, vi pratar med folk och vi agerar i den här förutsättningen så som en resa. Pappa ska bara gå ut och kasta den här gamla väskan. När? Han går ut och köper en tidning med en tomte som klär av sig och byter om. Om du har mage att gå ut och köpa den typen av tidningar och sitta och bläddra i på själva julafton, då slår jag granen i huvudet på dig. Var är tomten? Kommer tomten någonsin? Ja, det ska vi låta vara osagt, tror jag. Ni har sålt många biljetter redan och det är många företag som har bokat. Kanske personalen förväntar sig en traditionell julmiddag. Blir de snopna då? Man kan säga så här att det är så att säga örebroarna som har gjort förutsättningen för det här. Därför att när vi släppte idén om julshowen så var det många som hörde av sig. Och de flesta ville inte ha julbord. För där har de ätit så många gånger ändå. Så att vi serverar ju ett julbord. Men det är ett julbord med utländska förtecken. Eller ett otraditionellt julbord skulle jag vilja säga. Pappa ska bara gå ut och rasta hunden. Jaha, och mamma, hon ska bara ut och rasta presssyltan. Nu ska du minsann få. Farsan, du glömde luvan.
Han skulle märkas av ledaren för Bulldog MC i Västerås. Protester i Lindesberg mot att 15-åriga Tanja ska utvisas. Och det här blir vinterns stora turistattraktion i Karlskoga. En av ledarna i det nya kriminella MC-gänget Bulldog MC i Västerås dömdes idag till 6 månaders fängelse. Mannen överföll i somras ett före detta skinhead med kniv. MC-ledaren har också varit skinhead tidigare och polisen tror att överfallet var en hämndaktion. Det var stort säkerhetspådrag när rättegången inleddes i Västerås tingsrätt idag. Ett antal medlemmar från Bulldog MC fanns på plats och polisen hade satt in extra resurser för att bevaka förhandlingen. Den åtalade är en av ledargestalterna i MC-klubben. En 28-årig man som tidigare varit skinnskalle och lett den nynazistiska organisationen Västra Aros stormavdelning. I augusti ringde han på hemma hos en annan yngre före detta skinnskalle mitt i natten. Inne i lägenheten tryckte 28-åringen ner mannen i soffan och skar honom med en kniv över halsen, bröstet och armen. Ja, vi upplever som att det är ett internt bråk. Att det är en person som vill bryta sig loss ur den här gruppen. Och det är det som utlöser det hela. Han tillåts inte det? Alltså. Nej, precis så. Den yngre mannen har också känt sig hotad efter händelsen. Han vågade inte göra en polisanmälan förrän i början av november. Och den senaste månaden har han inte vågat bo hemma utan flyttat runt bland kompisar av rädsla för repressalier. Vi konstaterar bara att det här är ett led i utvecklingen, att man försöker att bli normal igen så att säga. Hoppa av de här grupperingarna. Man har fått nog helt enkelt. Så känner vi det. Och därför så stödjer vi dem som försöker bryta sig ur. 28-åringen är tidigare dömd för olika typer av misshandel hela 9 gånger. Flera gånger har han använt kniv. Han medgav idag att han hållit i kniven också den här gången, men hävdade att hans offer attackerade honom först och att knivskärningen var en olyckshändelse. Men åklagaren yrkade på ett längre fängelsestraff och fick som han vill. 6 månaders fängelse blev domen. MC-ledaren ska också betala drygt 11 000 kronor i skadestånd till sitt offer. Men polisen tror inte att Bulldog MC, som har flera före detta nynazister bland medlemmarna, kommer ligga lågt för det. Det är många som inte vill vara med längre. Det ser vi klara tecken på. Det är inte samhällsklimat för att vara med längre. Det här är inte, om man ser, rent och sagt, inne längre. Ammunitionstillverkaren Norma i Åmotfors i Värmland säger upp 17 anställda. Orsaken är en vikande hemmamarknad. Norma har 155 anställda. Djursjukhuset i Örebro är räddat. En privatperson har köpt sjukhuset och kommer att driva det från 1 januari. Eftersom kommunerna i länet har sagt upp avtalet med djursjukhuset från 1 juli nästa år, så riskerade sjukhuset att få läggas ner. Men nu är det alltså räddat. Över 400 elever från Stadsskogsskolan i Lindesberg demonstrerade idag i protest mot att deras skolkamrat, 15-åriga Tanja Tjarkic, hotas av utvisning. Invandrarminister Pierre Schori, som var i Lindesberg idag, fick ta emot 2500 namnunderskrifter till stöd för Tanja. Vi vill överlämna protestlistor. Det här är cirka 2500 namn. Och vi stödjer Tanja och tycker att hon ska få stanna. För att vi tycker inte hon ska behöva skickas tillbaka till ett land där hon inte är hemma. Och det här är inte bara för henne, utan det är även för alla andra bosnienkroater. Jag förstår. Tack ska du ha. För 3 år sedan flydde Tanja Tjarkic och hennes mamma från krigets Sarajevo. Då var hon 12 år. Idag är hon 15, bor i Lindesberg och har satsat på en framtid i Sverige. Tanja och hennes mamma tvingades, som så många andra, att skaffa kroatiska pass när de flydde från Bosnien via Kroatien till Sverige. Hon blev alltså kroatisk medborgare, och det är till Kroatien hon ska utvisas, trots att hon aldrig bott där. Det är väldigt ovisst, och jag vet inte vad det är som väntar på mig där. Och jag orkar inte, jag har byggt upp ett nytt liv här. Så jag orkar inte göra det en gång till i Kroatien. Återvända till Sarajevo, det är någonting att tänka på. Jag vet inte. Det som jag är rädd för är att den Sarajevo som jag lämnade inte väntar på mig. Utan någonting helt annat. Det var enda möjligheten för dem att komma ut från landet. Och då fick de köpa, eller ja, de flesta köpte väl kroatiskt pass. Och jag tycker inte att det är någonting man ska straffas
för att man har försökt rädda sitt eget liv. Regeringens beslut att utvisa bosnienkroaterna i Sverige kom i förra veckan. Idag fick invandrarminister Pierre Schori möta en av dem. Sverige är ett land där det finns lagar och människor respekterar dem. Och därför har ni så svårt att föreställa er att någon har köpt kroatisk pass och inte har bott där. Du menar för att komma ur landet eller så? Därför man köpte det? Ja, precis. Det var enda sättet. Man räddar sitt liv. Det spelar ingen roll hur. Man gör allt bara för att komma därifrån, från kriget, från mördandet och från alla människor som hatar varandra. Vad tycker du om regeringen som har tagit det här beslutet? Ja, det är ju... Jag tycker det är helt sjukt helt enkelt att de kan göra så. Jag menar, tänk om det var de som skulle vara tvungna att bli utvisade, eller om det var de som hade flytt till exempel Kroatien. Så var de tvungna att åka tillbaka till Norge till exempel, där de aldrig har bott eller så. Så det tycker jag är helt fel. De som har kroatiska pass kan återvända och ha skydd i Kroatien. Men det handlar ju inte om kroater, det handlar om bosnier som har på grund av kriget tvingats skaffa kroatiska pass. De är ju bosnier. Ja, men grundregeln vi talar om alla som har kroatisk medborgarskap, och då har i den här kaotiska situationen efter kriget så har den kroatiska regeringen i samarbete med UNHCR, alltså FNs flyktingkommissarie, sagt att vi tar hand om alla som är kroatiska medborgare som har kroatiska pass. Jag hörde idag att han sa att han är stolt över Sveriges invandrarpolitik, att det är väldigt human, men jag är inte så säker på det. Den 36-årige man som misstänks för mordet på en intern på Kumlafängelset har erkänt att han utdelat ett hugg, men han hävdar att det skedde i nödvärn. Nu i eftermiddags häktades 36-åringen misstänkt för i vart fall dråp, som tingsrätten uttrycker det. Polisen har också förhört flera medfångar för att undersöka om de är inblandade. En man i 30-årsåldern knivhöggs i magen vid ett bråk på en restaurang i Arvika i eftermiddags. Mannen fördes till sjukhuset i Arvika där han opererades, men skadorna betecknas som mindre allvarliga. Den jämnåriga gärningsmannen greps av Arvika-polisen vid 18-tiden. Den hårt kritiserade Försäkringskassan i Västmanland får bara lindrig kritik av Riksförsäkringsverket. I det stora hela sköter de sitt arbete bättre än många andra försäkringskassor i landet, säger Riksförsäkringsverkets generaldirektör Anna Hedborg idag. Man är dålig på att dokumentera hur man fattar sina beslut. Och allt för dålig, det är ingen tvekan om det. Det är så att man måste kunna efteråt se varför man har fattat precis det beslut man har fattat. Vad man har grundat det på, vad argumenten är. Och vilken utredning man har gjort. Och det är den här kassan dålig på, och det är många andra kassor dåliga på också. Men i stort var kritiken mild när Riksförsäkringsverket idag presenterade sin granskning av Försäkringskassan i Västerås. På flera punkter gav verket till och med kassan beröm. Ja, den är en ganska bra försäkringskassa på många sätt. Det finns en ganska god företagskultur i Försäkringskassan. Man arbetar väl med planering och sätta upp mål och följa upp. Ingen av den senaste tidens kritik mot Försäkringskassan har granskats av verket. Och dessutom har man bara granskat fall då kassan faktiskt har betalat ut pengar. Man kan väl inte säga att vi där hittar att kassan skulle vara speciell i förhållande till andra kassor eller i förhållande till lagstiftningen. Det är till och med så att på vissa områden kan man säga att man är lite generös kanske i förhållande till vad lagstiftningen och regelverket säger. Fall då pengar inte betalats ut har inte granskats. Anledningen är att det idag inte finns någon utarbetad metod för hur det ska göras. Men på Försäkringskassan lovar man att själva göra en sån granskning. Vi kommer själva att försöka granska de negativa besluten eller be Riksförsäkringsverket om hjälp med att granska de negativa besluten. För vi tycker att det är väldigt viktigt efter den diskussion som har varit. Socialdemokratiska kvinnoförbundet rasar mot Bofors nya annonskampanj där företaget bland annat talar om att de inte tillverkat personminor sedan 70-talet. Kvinnoförbundet anser att Bofors försöker lura svenska folket och dessutom skapa ett politikerförakt genom annonserna. Många av de gamla i Karlstad får inte den vård, service eller omsorg som de behöver.
Det här slås fast i en ny undersökning som kommunen beställt. De gamla har för lite att göra och de saknar möjligheter att själva bestämma över sin vardag. Enligt den nya rapporten finns det för lite att göra för de äldre. Det tycker både de gamla själva och personalen. Sen terapin försvann från servicehus och gruppboende blir dagarna ofta långa. 11 av 17 boende på Loke gruppboende i Karlstad skulle vilja att det ordnades fler aktiviteter som till exempel gymnastik och högläsning. Det finns inte terapi för äldre människor nu. Jag har ingen terapi kvar. Och det tycker jag är ett elände att vi tog bort det. Men det är väl för kostsam och hat, förstår jag. Jag virkar och syr för allt, allt. Jag läser såna här veckotidningar som barnen kommer med, alla möjliga sorter såna här. Men jag ser så dåligt nu. Men jag läser ibland. De flesta boende kan inte själva välja när de ska duscha, äta eller gå och lägga sig, visar rapporten. Och utredarna anser att något måste göras. När går du och lägger dig på kvällen? Ja, efter åtta, när rapporten är slut. Då går jag och lägger mig. Tycker du att det är lagom? Ja, det tycker jag. Det har jag inte tyckt förr förstås, men det tycker jag nu att det är lagom. Många boende säger att personalen är hänsynsfull och omtänksam. Men neddragningarna inom äldreomsorgen har påverkat alla. Ingrid Olsson är 93 år och hon sitter mest vid sitt bord och virkar hela dagarna. Och jag tar min stol och kör ut till maten bara på middagen. Men de kommer inte och hjälper mig. De tycker jag är så stark så jag ska kunna klara mig. Men det är jag inte. Jag är inte stark. När man är så gammal så kan man inte ha några krafter kvar. Den 18 december ska rapporten behandlas av politikerna i vård- och omsorgsnämnden i Karlstad, och innan dess vill varken de anställda eller de ansvariga uttala sig. Socialminister Margot Wallström har tidigare sagt att mer pengar måste satsas på vård och omsorg av äldre. Men det är finansminister Erik Åsbrink som sitter på pengarna. Idag besökte han Värmland. Vår finansminister besökte bland annat högskolan i Karlstad och talade om ekonomiskt vägval som Sverige tydligen står inför. Han är stolt över att det går bättre för Sverige, och i takt med det kanske också kommunerna kan få mer pengar, bland annat till äldreomsorgen. Men hur mycket och när det kan komma dem till del vill Åsbrink inte ge klara besked om. Vi lägger en vårproposition, och det är väl mycket möjligt att vi där kommer att ge besked på en del viktiga områden. Men fortfarande är det viktigaste för finansministern att inflationen inte stiger. Talar vi om ökade resurser så måste de tas någonstans ifrån. Och det är möjligt att vi kan ordna det så eftersom ekonomin växer och eftersom saneringen av statsfinanserna går bra. Men det är viktigt också att slå fast att vad vi än gör så ska det vara ansvarsfullt finansierat. Vi står fast vid de budgetpolitiska mål vi har satt upp. Den saneringen får inte äventyras. Antiinflationspolitiken får under inga omständigheter äventyras. Men ändå saknas pengar inom äldreomsorgen, och den senaste tiden har brister visat sig på många sjukhem. Frågan är hur Åsbrink själv vill bo när han blir äldre. Jag tror att de flesta människor, och dit hör nog jag själv också, vill kunna bo i en egen bostad så länge som det är möjligt. Men det är klart att det finns situationer när inte det fungerar, och då måste man ha en väl fungerande offentlig äldreomsorg. Det här huset på Nygatan i Örebro har fått kommunens ombyggnadspris idag. Det motiveras med att byggherren SVG med känsla och kunskap framhåller den ursprungliga miljön. Huset byggdes 1891 som bostad och fotoateljé till en av Örebros första fotografer. Nu har 5 lägenheter byggts i fastigheten. Samtliga naturreservat i Värmland i en liten ask. Det är årets julklapp från Länsstyrelsen i Värmland till alla naturälskare i länet. Det är en liten vacker box som Länsstyrelsen har förpackat informationen om Värmlands naturreservat. Ja, jag tyckte att det här med en bok var lite klumpigt. Jag tyckte att det skulle vara bra att man kan bära med sig informationen ut på ett lättare sätt.
Att en box och en almanacka ges ut om naturreservaten, det tycker Furuholm är viktigt. Vi vill presentera pärlorna i länet, det vill säga våra naturreservat. Och samhället har lagt ner mycket pengar på att köpa in såna här områden och även för att sköta dem. Och då vill vi att vi vill presentera dem så att människor kan komma och titta på dem och besöka dem. Fyra av Värmlands naturreservat har av EU klassats som extra beskyddade områden. Nästa år förväntas ytterligare områden klassas som naturreservat och då är tanken att man ska kunna komplettera sin inköpta samling till boxen. Det finns idag 50 naturreservat och de flesta värmlänningar kanske inte känner till det. Utan det, när man säger det så är det kanske en överraskning. Men många av dem är väldigt populära besöksmål, exempelvis där vi står nu, Sörmån, där många människor motionerar kanske varje vecka. Sen har vi sånt som Kummelön som ligger borta vid, mot Kristinehamn vid Ölme. Det är också mycket populärt och det som många känner till. I skogarna utanför Karlskoga håller man nu på och förbereder det som ska bli vinterns stora nöje och dra turister och pengar till bygden. Halv ton fjällröding sattes ut idag för pimpelfisket när isen småningom lägger sig över södra Ämten. Det är ingen naturlig fisk för Bergslagen, men i och med att vi sätter ut den här fisken när det är kallt vatten i sjön och kan bli fångad under vintern så blir det ju inget onaturligt i det. Det onaturliga det kommer på sommaren när det blir varmt vatten i våra sjöar här uppe. Då ska de flesta vara uppfiskade. Då är de borta. Totalt ska 4 ton fisk ner i sjön. Affärsidén är enkel och åtminstone beprövad vad gäller fisk man drar upp på sommaren. Företaget föder upp fisk till ätbar storlek, släpper ut den så hugare kan dra upp den igen. Mot betalning, förstås. Det är olika vad folk tycker, men det är en fantastiskt fin upplevelse att sitta här ute i mars månad på vinterisen i solskenet och fiska fjällröding. Och spara kanske en resa på 70-80 mil som det är upp till Norrland. Nu ska vi titta in i ett av Sveriges dyraste sovrum. Det är Alfred Nobels sängkammare i Björkborns herrgård i Karlskoga. Sovrummet är helt återställt som det var då Nobel själv bodde där. Handtryckta tapeter från 1890-talet och kakelugn. Allt enligt ritningar och gissningar. De två garderober som togs bort på 70-talet och Bofors hade kontor i huset har också flyttats tillbaka. Renoveringen som började i september har kostat runt 100 000 kronor. Och så har vi kommit fram till helgprognosen när det gäller vädret alltså. Hela området får halvklart till mulet men uppehåll. Omkring 0 grader utom i norra Värmland och norra Västmanlands län där det kan bli ner mot -3. Svag till måttlig sydvästlig vind. Även på söndag blir det halvklart till mulet. I södra Värmland och södra Örebro län kan det komma något regn. I Västmanlands län snö eller snöblandat regn. 0 till 5 plusgrader kallas i de norra delarna och måttligt till frisk västlig eller nordvästlig vind. I den här sändningen har vi bland annat rapporterat om en av ledarna för MC-klubben Bull och MC i Västerås som dömts för grov misshandel för 10:e gången. 6 månaders fängelse blev domen den här gången. Och 400 elever i Lindesberg demonstrerade idag för att 15-åriga Tanja från Bosnien ska få stanna i Sverige och inte utvisas till Kroatien. I Tvärsnytt 22.00 ikväll blir det förutom de senaste nyheterna också ishockey. Kometlaget Kumla möter Munkfors och vi är där. Vi ses då.